Det återstår 7 matcher i och med kvällen för de här båda lagen. Det är 6 poäng upp för Tingsryd i Nybro. Det är 7 poäng upp för Västerås. Buren är ikväll. Nermark tekade bra, så får Hallonen bevisa sig med plockhandsken igen. Som sagt, oerhört viktigt att få det här första målet. Flod. Dmitriev med fart. Lindelöf lägger han igen i mål. Lindelöf får träff från blå linjen och med 2:22 kvar av första perioden, så är ett mycket viktigt mål för Västerås. Så att det smällde kortplanket tidigare den här perioden. Här är det fullträff som ger Nybro på 10:e plats. Kangas. Träff framför målet. Pucken är i målet. Det är Hofbauer som trampar runt. Inte ofta Hofbauer gör mål. Det är ju en verkligen en check-in-spelare. Adam Hofbauer som trampar runt målet här, och det kommer ju stötigt. Komarik tekar, 5-4 spel Västerås. Lindelöf är med. Floda borta. Först är det Komarik. Dmitriev, var det 3-0 för Västerås. 3-0 för ett för kvällen. Mycket effektivt Västerås. Dmitriev får in den där pucken. Trycker den där pucken mot målet. Eurenius in. Nere från Eurenius. Nu är det farligt Tingsryd, och nu kommer reduceringen. Nu kommer den där. Och det är Felix Olsson som sätter pucken, den stora poänggöraren i hemmalaget. Gör sitt 11:e mål den här säsongen. Lagerberg tar sig in, och det är lycka för Hallonen att Västerås är först på pucken. Och det är ett tomt mål, men inte längre, för där är pucken också. Och det är 49 sekunder kvar, och det är 4-1. Och det är jubel för 3 poäng från Västerås-spelarna. Gabriel Kangas får upp den här pucken istället till Hofbauer, som blir 2-målsskytt. Adam Hofbauer. Ja, det är inte ofta nu för tiden, men Västerås vinner den här matchen. Efter 8 raka förluster sedan vinstmatchen.